så, då kör vi. Välkomna till Schlagerdellen. Den här gången mellan Felicia och Joy Deb. Tack. Ja, välkomna. Joy, du är lite erfaren i det här, eller hur? Men du kommer inte ihåg det knappt. Nej, det är sånt som inte har gått så bra kanske man förtränger. Och ni vet reglerna, hoppas jag. Ja. Ja, vi börjar med dig Felicia. Aha, ja, okay. Och då får du tre snabba frågor en följd här. Mm. Första frågan, hur många gånger har Christer Björkman ställt upp som artist i Melodifestivalen? Åh, men gud. Alltså... Alternativ. Ja, noll gånger, en gång, tre gånger. Just det. Du får tre alternativ. En gång. Nej. Det var fel. Det är tre gånger. Då är det tre. Ja. Jag visste att det var någon gång. Eller? Ja. Ja. I vilken stad vann Conchita Wurst Eurovision? Köpenhamn, Malmö eller Wien? Malmö vill jag säga att det var. Vilket år vet jag inte. Ja, det var... Nej, det var Wien. Och år 2011 var det Erik Sade som representerade Sverige i Eurovision. Med vilken låt? Manboy, Hotter Than Life eller Popular? Popular. Ja, rätt svar. Och nu är det Joys tur. Vad heter sångerskan som år 2010 vann Melodifestivalen med låten This Is My Life? Anna Bergendahl. Ja, rätt svar. Så. Vilken av följande artister har vunnit Eurovision? Céline Dion, Kylie Minogue eller Madonna? Céline Dion. Ja. Vilket land har vunnit Eurovision flest gånger? Irland, Sverige eller Storbritannien? Alltså, undrar om inte det är Irland eller så är Sverige Irland lika många gånger. Det är en fråga som jag. Ja. Antingen Irland eller så är Irland Sverige lika många gånger. Alla blir ganska osäkra på den där. Folk borde veta, tycker jag. Mm. Nej, men Sverige måste ju vinna igen för att ta typ något rekord, tror jag. Så att jag kan ha helt fel. Ja, vad säger du då? Du säger Irland. Ja. Ja, det var rätt. Mm. Ja. Så, nu står det 1-3. Mm. Nu så, nu går vi in på det här snabbast att svara. Ja, det är det här vi ska ha den här snabbarna till. Okay. Ja, all right. Japp, testa era knappar först bara lite snabbt. Just det, ja. Okej, då kör vi på den här. Vem har skrivit flest låtar genom åren? Du menar ju Mello, eller? Mm. Just do it. Thomas Gesson. Ja. Man kunde ju bara gissa på det, varför gjorde man inte det? Det var Bobby. Ja, jag har gått av honom. Okej, nästa fråga. Vilket nordiskt land har inte vunnit Eurovision? Nu kommer jag chansa, men jag tror ju att det är Island. Ja, det var rätt. Bra där. Sist Melodifestivalen var det i Övik, gick en artist direkt till final med en låt skriven av en artist vi ser i finalen i år, nämligen John Lundvik. Vem var artisten som tävlade 2014? Ja, så. Felicia. Men du sa att det var 2014? Ja. Ja, då var det ju fel år jag tänkte på. Ja, nu kommer jag inte kunna svara alls på det här istället. Du chansar. Nej, jag har inget svar då. Det är fel år. Skriver man John Lundvik? Ja. Kan det vara Anton Ewald? Ja. Nej. Du satsar på det? Det vet jag att han gjorde. Men satsar du på honom? Ja, det var rätt. Ja. 2014. Vilket år introducerades det så kallade hjärtrösterna? Det har funnits i tre år. Ja. Så om man räknar man med i år då, så är 2015 kanske? Ja, det var rätt. Vad heter artisten som tävlade och vann för Portugal förra året? Nej. Minns honom väl, men inte namnet. Minnet är kort. Du kan gissa. Portugisiskt. Man kan tänka på lite såna här resorb. Tänker jag på efternamnet i alla fall. Nej, det slår inga kuggor. Det kunde inte. Nej. Stackars honom. Salvador Sobral. Ja, just det.
Hur många bugg tuggade Lotta Engberg på 1987? Var det 4? Ja, var det. Nej, kan inte. Okej, då är det den här listan där ni, den som svarar snabbast får poängen helt enkelt. Så vi börjar med att läsa upp topp 10 då, alltså från Jumbo. Så får ni försöka sätta året. Plats nummer 10, den här ger då 10 poäng. Mm. Så Mirakel, Björn Ranelid, featuring Sara Lee. Ska man göra så där? Ja, om du vågar svara. Vilket år det var med? Ja. Det var 2012 eller 13? Ja, du måste säga. Vänta, jag måste tänka. 12? Ja, det var rätt. Var det det? Yes. Jag visste inte att det var 13, men det var ju mitt förra året. Då var han inte med. Ja, just det. Det var min första låt på 13. Det var lite... Ja, vad säger Lars Christian? Jag är vänner för 16 och 3. Ja, lite taskigt som jag. Vi får försöka ordna en revansch åt dig, Felicia. Ja, jag tror det. Ja, det är inte lätt. Okej, vi får tacka så mycket. Ja, okej, tack själv. Det var jätteroligt.